allt är bra med dig. Idag så kommer du få en väldigt speciell video. För att vi har min syster Sigrid här. Halloj. Eller rättare sagt, vi är i hennes rum. Så det är jag som inkräktar på hennes revir. Och det här är en speciell video för att Sigrid ska åka och plugga i ett helt år. Ja. Och jag kommer sakna henne jättemycket. Ja, jag saknar det också. Men alltså, det här är ett jättestort steg för dig. Att åka iväg och plugga ett helt år och bo hemifrån. Mm. Du kan ju berätta, vad är det för någon kurs du ska gå, eller? Jag ska plugga matlagning på en folkhögskola som ligger lite utanför Stockholm. Och det är så här jättespännande saker. Det är liksom bara fermentering. Surdegsbakning, det är förädling av vilda växter. Och ja, det ska bli jättespännande verkligen. Alltså det här är verkligen klippt och skuret för Sigrid. Det är verkligen någonting som passar dig jätteväl. Och jag tror att du kommer ha så roligt. Ja, men jag med, jag hoppas det. Ja, jag tror verkligen det. Men som tur, det är inte alldeles för långt ifrån. Så att vi kommer kunna ses. Så inte så att hon försvinner ett helt år och vi inte kommer träffas. Så det är bra. Men, jag är så här, jag älskar ju att titta på när människor packar. Jag är inte världens älskare av packning själv, att packa liksom mina grejer. Men jag tycker det är kul att kolla på andra när de packar. Och jag har tyvärr ingenting att packa, jag ska inte någonstans, jag är hemma hela tiden. Men däremot, Sigrid ska ju iväg. Så att jag snyltade lite och frågade henne om vi kunde få filma allting hon ska packa med sig för det här året på skolan. Och det fick vi. Mm. Efter lite tjat, men så vi kommer på det, vilket är jättegulligt. Men jag tror det kommer bli kul. Ja. Åtminstone är det kul att kolla tillbaks på sen. Ja, verkligen, det blir jättekul. För dig. Men ska vi börja då? Vi har lagt fram alla kläder först, så det kommer liksom ett annat... det kommer mer grejer sen, med liksom saker och liksom toalettartiklar. Vi började med kläderna för att det var ganska mycket på med så att vi... Allting fick inte plats i bilden. Nej. Men vill du börja nere i vårt vänstra hörn? Mm. Ja, det är lite svårt att se härifrån, men vi kan ju ta och kolla här lite. Så i den här högen så har jag främst jackor, lite så här linnekläder som är, om man har över andra kanske skjortor eller t-shirtar. Ja, det är liksom jättemånga olika färger, för det är det jag ofta liksom brukar ha. Och det tycker det är snyggt och det är lätt att ha liksom både sommar och vinter och ja. Man kan ha över liksom en tjock tröja eller på sommaren ett tunt linne under, ja. Så. Men grejen är att jag måste bara säga att Sigrid har jättesnygg stil. Och, men det är verkligen också en, så här, en ja, men unik stil. Det är inte som att du ser varenda kotte ha på sig de här kläderna. Det tycker jag är väldigt kul. Och allting här, eller det mesta det jag har, är ju second hand fyndat. Så att det har varit mycket letande och liksom hitta butiker och sånt där, men nästan allt jag äger är ju second hand. Vilket det verkligen känns väldigt bra. För att då får man den här lite unika stilen som man strävar efter. Då. Ursäkta. Jag var helt torr i halsen. Jo, men det är som en grej. Det är kul att hitta grejer second hand. Och då kan man verkligen forma sin egna stil. Plus det är bra för miljön. Det är billigare. Mm. Liksom. Och du har verkligen hittat din egna stil. Men här så har jag lite... Det är två stycken tjocktröjor. För lite kallare väder då. Så det där är de liksom stickade tröjorna jag har och som jag kommer ha på vintern. Det här är mycket med tjocktröjor och koftor. Så det här är liksom, kanske har två lite tjockare stickade koftor. Och sen har jag lite andra så här enklare men ändå tunna. Ja. Det här är ett organiserat kaos. Ja, jag har ingen koll på vad jag har packat med här. Så i den här högen så har jag bara ett par shorts. Jag tänker att det är ju... slutet av sommaren, så man behöver inte så mycket sommarkläder, utan det kommer jag kanske komma och hämta sen. Så att jag har i alla fall ett par shorts med mig ifall att det kommer bli varmt nu när jag är där. Och sen har jag bara, jag har, vad blir det? Ja, typ fyra manchesterbyxor och sen har jag ett par svarta linnebyxor och så bara ett par vita, lite mer finbyxor då, som jag har. Så det är... det jag kommer ha med mig. Det är mycket kan... överdelar, men så här, det är ju väldigt... Ja, jag har inte så... Jag har mycket liksom överdelar, ja. Precis, det är samma här. Ja. Jag har jättefå underdelar. Ja, men så har man liksom... Jag brukar ofta typ ha bara enkla svarta jeans eller liksom byxor till. Så att det är... Jag varvar ofta tröjor. Men jag bara insåg att det var väldigt mycket så här långärmade saker. Bara... Mm, ja, men jag har ju verkligen en grej som jag går för. Det är ju de här långa liksom skjortor och linnegrejer. Så att det, det är det jag brukar köpa. Och jag känner att... jag kanske skulle vilja ha lite mer byxor och sånt, men det får ju ta sin tid liksom när man hittar det liksom och sådär, så att, ja. Men vi kan väl fortsätta i den här högen.
Ja, och här är ju ja, väldigt mycket som ni kan se. Men det är liksom, det är långa skjortor och det är lite andra jackor, lite så här tunnare jackor som man kan ha inomhus. Ja, i alla möjliga olika färger och sådär. Så det här är liksom mest bara ja, skjortor och långa ärmade tröjor. Lite mer såhär flowiga kläder. Här återigen, massa bara liksom, det här är mer långärmade tröjor. Bara massa olika slags ja, färger och ja, former igen då. Och de här oftast brukar jag ha liksom under skjortor. Eller så här under västar brukar jag ha de där då, tröjorna. Du har inga t-shirtar eller linnen eller så? Nej. Jag har väldigt få av dem. Det ligger några stycken här, kanske en eller två. Men annars är det ganska mycket långa grejer liksom. Vi har ju det även på sommaren liksom, att jag har, då har jag liksom flowiga linnebyxor och en liksom, ja, ganska sval skjorta då. Det blir ganska svalt i ja, såna här kläder. Det ja, men det luftar liksom bra. Jag har ju ofta linne och det är ett material som liksom, ja. Som gör att det blir ganska svalt ändå. Vi kan väl fortsätta den här högen. Absolut. Och här har jag tre stycken västar, lite varmare, så här stickade västar. Och sen har jag tre stycken lite tunnare västar då. Så jag brukar ha, antingen så brukar jag ha t-shirt under eller så brukar jag ha skjortor under den där. Det här gör ju verkligen din stil mer unik. Alltså, jag, men det är liksom man ser inte ha... folk har västar jätteofta. Nej. Men jag äger inte en enda väst. Jag har inte haft västar så mycket faktiskt. Det är nu på senare tid som jag brukar, eller som jag börjat liksom att samla på mig och tycker att det är väldigt snyggt och känner att det skulle jag vilja våga ha mer. För jag brukar inte ha det jätteofta, men ja. De är snygga för dig. Så. Ja, tack. Jag försöker att liksom bara köra sitt race och ja. Om man tycker att det är snyggt och man känner sig bekväm, då är det bara att köra liksom. Man kan ha på sig ja, något som helst, bara man känner sig absolut bekväm och liksom... Definitivt. Ja, känner att... Det är bara att våga, tror jag. Ja, det är mycket det. Jag har inte vågat innan heller. Det blir ofta att jag väljer samma kläder liksom. Ändå att det sticker ut lite, men ändå är ganska... Ja, men inte så mycket liksom. Men det är bara att köra sitt race och man kan bara lagra på lager, alltså lägga lager på lager och bara ja, köra sitt race liksom. Det, ja. Du har verkligen sett, alltså du har ju verkligen, ja men du har ju köpt mycket kläder och har sagt som det här vill jag ha på mig, men kanske inte riktigt har vågat ta på sig det tidigare. Ja. Men jag ser det mer och mer med tiden, när man blir liksom mer trygg i sig själv, så vågar man kanske uttrycka sig själv med kläder. Men kläder talar ju, det gör ju verkligen. Det gör det verkligen. Och det, jag tycker det är så kul med att ha liksom en lite unik stil, så att det är bara kul att se liksom hur folk har, ja, vågar gå lite utanför boxen liksom och köra sitt. Här är ju liksom, det är tjocktröjor den här, fast det är mer om man är liksom, ska ut och gå eller kanske gå på någon hike eller så, så har jag de här, ja den här översta, den är kanske mer hemma då och bara har liksom slänga över sig om det blir riktigt kallt. Men om man får understa, det är liksom, ja men man kan träna i dem, man kan ha dem, slänga över sig på kvällen om man fryser, man kan ha dem lite allt liksom. Vi kan ta här och då har jag lite sovkläder och då har jag, eller tänker jag ta med mig två skjortor, eller det är sovkläder och bara ha liksom ja, lite myskläder också. Så då har jag två skjortor och jag har en t-shirt och så har jag ett par shorts och ett par långa byxor. Ja, och sen också har jag med mig två stickade par strumpor. Raggsockor. Ja, raggsockor. Precis. Men det här är verkligen välbehövligt. Och ha i skorna eller bara sätta på sig när man kommer ja, hem eller ja. Det, där är vår gammelmormor stickat åt oss. Ja, och så snygga. Vi blir alltid så glada när vi får det av henne. Ja, verkligen. Alltså det är så fint. Och så att du liksom stickar dem själv och vi använder dem varje dag på vintern. Både som du säger i skorna eller bara hemma. Ja. Jag älskar dem. Ja, jag med. Det är bästa. En vandräkt i fallat, man vet aldrig. Och så underkläder. Och sen bara underkläder. Ja. Kan gå vidare. Och sen så här då, så har jag träningskläder. Så jag har en lite tjockare som är liksom är ämnad för träning. De andra kan man också ha till träning om man vill, men den här är liksom, ja, har jag min träningströja då. Och sen så har jag ett par långa, vad ska man säga, tights eller träningsbyxor, så ett par av dem. Och sen så har jag något linne. Och så har jag en tränings-BH liksom, och sen så har jag kanske tre t-shirtar som man kan ha då, varv emellan.
Så man kan hinna tvätta lite mellanåt. Ja, och sen också i den här högen så har jag ett underställ. Så en långärmad tröja och ett par byxor för att, ifall man ska gå ut eller ja, läsa ut i skogen och sånt där. Det är bra. Mm. Och sen sista. Ja, här då har jag en mössa. Jag har inga vantar dock, men det ska jag lägga till i högen här. Det är ju det är viktigt. Får inte glömma sport. Jag har en regnjacka. Och sen har jag en lite tunnare jacka som man kan både träna i och gå ut och vandra i. Det är väldigt bra för den här går och vika ihop till en liten fyrkant. Så att man, den är väldigt bra att ha, lätt att ha med sig. Och den är liksom regn- och vattentålig. Och sen så har jag med mig min vinterjacka. Inte min favorit om jag får säga så, men man måste ha den under vintern. Ja. Och sen har jag bara några liksom höst och vår, ja, jag tar med de här nu för att, ja, tre stycken höstjackor. Ja. Lite tunnare som jag kanske kan ha nu precis i början av skolan då. Men sen måste man ju byta till den ganska snart. Ganska snart så måste man ändå byta till den här för att det kommer ju bli kallt. Ja. Ja, det är det. Och sen här. Ja, och det här är min vardagsjacka som jag ofta brukar ha, det är en lite tunnare linjacka. Det var alla kläder. Mm. Då tar vi ut allt det här och tar in, tar in resten då. Så vi är tillbaka. Och yes, vi har... här har vi alla andra grejer du ska ta med dig. Ja, förutom precis. Kläderna. Mm. Så du får, vilket hörn vill du börja? Det är lite smått och gott här. Ja. Ja. Kan man säga. Det är som ett smörgåsbord av saker faktiskt. Ja. Och du som gillar Zero Waste kommer ju gilla... en stor del som är där nere. Ja, det är, jag försöker att byta ut mera, mot mera hållbara alternativ. Allt är inte plastfritt. Jag har lite grejer som är med plast och så. Och man ska inte heller förbjuda sig för att köpa med saker med plast, tycker jag. Men jag försöker i alla fall att tänka på att... ja, men gör så gott man kan. Precis. Det är det. Ett litet steg och det är jättebra så liksom. Ja, men precis. Alltså, det är ju omöjligt att ha helt, alltså 100% plastfritt. Alltså, vi köper ju våra, alltså vi köper ju mat och sånt. Alltså, ja, men precis. Allting är paketerat i plast. Det är såhär, vi kan göra vårt bästa, men sen också så finns det ju som leverantören eller de som tillverkar produkterna måste göra sin del att göra grejer plastfritt så att det finns saker att köpa på marknaden. Ja, som du säger, så att nu har ju som alla vi, både Astrid, du och jag, har ju liksom börjat liksom smått byta ut våra grejer. Då har vi gjort det nu flera år. Så här. Ja. Byt ut sak efter sak, liksom när saker går sönder och så att man köper. Jag har ju liksom fortfarande inte bytt ut allt, utan jag har grejer som är plast som men fortfarande är mina favoriter ändå. Liksom, typ vissa hygienartiklar som man verkligen tycker om och känner att ah, men de här funkar bra för mig. Jag behöver inte liksom byta ut dem bara för att det är plast. Nej. Och grejen är så här, det är också, det är ju mer hållbart att använda klart en sak, eller alltså tills den går sönder. Ja, det är ju mer miljövänligt att använda någonting som är plast och som fungerar än att köpa någonting som är plastfritt bara för att man ska köpa det. Liksom, det är ju mer slöseri med resurser. Ja. Så att, ja, men, ska vi börja då i det här skohörnet? Ja, det kan vi väl göra. Men ja, jag har ju de här sex par skorna med mig. Så de där röda, det är ett par regnstövlar. Och sen så har jag ett par svarta Dr. Martens här, som är mina vinterskor. Sen har jag även ett par till vinterskor som är väldigt bekväma att bara slänga på sig, som jag brukar ha när jag går på promenader. Och så lurrar vi in det till. Ja, jättesköna. Och sen så har jag liksom bara, jag har mina gympaskor här. Jag har ett par lite finare, ja men, ja, vardagsskor. Och sen har jag mina sandaler. De här kan man ju, sandalerna kan man ju inte ha länge till nu, utan de, ja... Om man inte vill ha strumpor i sandalerna, vilket kanske inte är det snyggt, men jag kanske inte skulle ha det själv. Så jag får ju börja byta ut nu mot antingen mina höga Dr. Martens eller de där, ja, lågskorna. Ja. Jag kommer att handla mer mat. Jag ska åka handla med pappa sen då. Lite saker som kan vara bra att ha. Ja, men bara så man har startkit liksom. Precis. Så man har havgryn, lite ris, lite, jag vet inte vad du vill köpa. Ja, för mataffären ligger ändå en liten bit iväg och man måste ta bussen. Och då vill man inte göra det första dagen. Nej. Så det är bra att ha lite potatis och havregryn som du sa, så att man är förberedd. Men jag har bara lite snacks här, jag har lite naturgodis, någon chokladkaka. När man ligger där och känner sig ensam. Nej, det är det jag åkt och jag kände mig så här,
ja, kan man kanske lugna sig lite. När verkligheten slår dig att du faktiskt har flyttat hemifrån i princip. Och ligger där på en skola ensam. Ja, men ibland måste man bara ha lite och det är okej. Kan man växa till det med lite... Det ser ju roligt också. Såna... Ja, det där är en liten bar. Ja, och det där är ju plast liksom. Så att men det är god. Ja, och det är inte något man köper varje dag. Nej. Alltså... Jag gör ju helst, alltså, vi gör ju helst våra egna bars och sånt där. Men ibland kan det vara gott att köpa någon liten bar. Och så har jag bara lite olika teer med mig. För att jag gillar att ha lite stash av olika smaker och lite sånt där. Så att det är lite rooibos och lite så här, lite olika teer bara. Och sen här då så har jag... Ja, tygkassar för att handla mat i. Så jag har liksom lite större och lite, ja men, ja, lite olika storlekar på de här tygpåsarna. Så de här kommer jag ha sen när jag går och handlar frukt och grönt i matbutikerna. Så att jag slipper köpa plastpåsarna. De har ju börjat med papp. Ja, det också. Ja. De har papper och de har börjat ha betalt för plastpåsarna. Ja, de kostar ju nu. Vilket är jäkligt bra. Det är jättebra verkligen. De har ju papp nu, men det blir ju ändå mycket skräp liksom. Så köper man frukt varje gång. Man kan återanvända dem där, absolut. Ja. Men jag tycker bara att det är lite snyggare och mycket skönare att ha med sig de här. Men håller ju bättre. Ja, alltså, papperspåsarna går ju sönder också. Ja, så här... det är svårt att vika liksom ner kanten där på dem. Så att jag tycker att de här är lite bättre och man får inget liksom överflödigt skräp så som man måste slänga hela tiden. Alltså de där i matbutikerna kan man ju återanvända och lägga sin kompost i för att sen slänga och sånt där. Men ja. Jag tycker det är skönare med de här, så jag har, ja, kanske, amen. Jag vet inte hur många, men kanske... Så tror jag typ 15 stycken eller nej, det är inte så många, de är ganska stora, men det kanske är 8 stycken kanske. Och sen har jag en för bröd också, så som jag kommer att använda. Det har inte vi haft tidigare, nej. Det är ett nytt inköp. Ja, jag har ju köpt de här nu ungefär, vi har haft de här länge liksom, men det här är ju, har jag köpt själv nu så jag kan ha med mig. Egna. Och jag tänker att det är bra att ha brödpåse. Jag vill ha bröd. Jag älskar bröd, så det är liksom bara det är bara att ha den då. Och sen, ja, tillbaka till teerna här. Och det är, så jag kan göra lite gurkmejalatte. Och sen har jag någon liten blandning här, så jag kan göra hibiskus-te. Bara ha med lite. Ja, man kan fortsätta här. Då har jag bara 2 laddsladdar. En till mina powerbanks och en till iPaden och till min mobil då. Och sladdar, och sen har jag också mina glasögon, vilket jag behöver för att jag är närsynt, så att de här är väldigt viktiga. Ja. En sjal med mig här, eller liksom en liten filt som jag brukar ha när jag har picknick. Eller bara liksom ha om sig om det blir kallt, den har jag. Och sen så har vi 2 handdukar. Så vi har lakan här då. Nu har jag inte alla lakan som ligger i den här högen, men jag har också... Jag ska ta med mig täcke och kudde, så på dem har jag redan. Jag har redan lagt dit liksom lakan och så. Och sen så har jag min iPad. Yeah. Jag kan jobba lite med just där. Jag brukar sällan använda den, men det kan ju vara bra om man... Ja. Det som är lite större för man ska kolla på film eller serier. Ja, precis. Ja. Sen har jag en kortlek. Min bästa kortleken någonsin. För det är så här författare på den här. Jag fick den i julklapp av Astrid då. Så att den här ska jag ha med mig. Den hänger med. Ja, den har jag med mig överallt. Den är så bra. Och sen har jag bara lite olika böcker här som jag tar med mig då. Lite om, lite blandat. Några böcker jag har redan läst här, men det är skönt att ha med sig böcker som man redan har läst, så tycker jag. Det är som en små snuttfiltar. Ja, men de betyder mycket, jag har läst dem om och om igen liksom, så att det är skönt att ha med sig lite. Ja. Så att jag har med mig lite böcker, lite anteckningsböcker här. Ja. Och sen lite pennor. Tvättmedel. Så jag kan tvätta kläder. Och sen har vi handsprit. Då, för det är väldigt viktigt. Så jag har den här stora. Och så den här lilla. Så jag kan ha med mig den i väskan. Eller bara med mig i fickan. När jag är ute. Och så har jag den här på rummet då. Och sen har jag en termos. Ifall man ska på picknick i skogen eller någonting. En vattenflaska. Jag har några tygkassar här. Som jag brukar ha till vardags. Men också till... Ja, men när jag handlar i mat och butiker. Och så har jag 2 lite där vardagsväskor som jag kan ha. Ett paraply där nere i hörnet. Ska du ha en ryggsäck med dig? Ja, just det. Ja, den ligger inte här. Men en, en daypack, så här, som en dagsryggsäck. Och så har jag en yogamatta, eller en träningsmatta.
Jag har inte använt den här. Prislappen sitter fortfarande kvar. Det är också sådana second hand fynd. Ja, jo, den här köpte jag ju liksom för 5 månader sedan. Och har inte använt den liksom. Men... Nej, men ja, så kan det vara. Ta med den och så... Jag kanske en BT använder. Ja, kanske kommer till använda. Ja, kanske det. Vi får se. Jag har min necessär då. Och så har jag en rakhyver. Jag har sådana trosskydd i tyg. Nej, är häftigt. Det är också nyköpta. Ja, nyköpta. För jag använde i papper också förut. Men jag känner att de här är mycket bättre. Och det är papper och plast och sånt där. Ja, precis. Är det papper? Eller, ja. Ja, jag vet inte. Men de är inte så bra för naturen. Det här är mycket mer skonsammare för både en själv och för naturen. Ja, håller länge. Plånboken. Ja, men, ja, precis. Jag hörde att de skulle kunna räcka i typ 10 år. Så tänk då egentligen om man sparar in. Hur mycket pengar man sparar in när man köper dem där. Sen har jag lite hårklämmor och sen så, jag är inte så mycket för smycken, men jag har ett smycke här. En liten sten som jag plockade på någon strand i England, tror jag. Jaha. Jag tror att den är därifrån. Jag har lite mindre sten också som jag brukar sätta på den här också ibland, så att den här ska jag med mig. Ja, det är lite, jag vet inte, lite blandat här, bara det är fotfin, det är lite tandkräm, tandborstar. En sån här, så man lägger tandborsten i en förvaring liksom, när man reser. Alltså fodral. Ett fodral, ja. Alltså inte så kallar. Ja, ett fodral. B12 och sån här tandtråd. Tandtråd. Och här också har jag lite tandtråd. Deodorant. Handkräm. Och sen så har jag kräm för ansiktet. Och så eterisk olja där. I lavendel och i citron. Som kan vara bra till allt liksom, man bara vill ha som parfym eller bara liksom... Gott att lukta på. Ja, eller om man vill göra en deodorant så kan det vara bra att ha. Jag har menskopp här, lite bikarbonat som kan vara... Ja. Jag borstar tänderna med bikarbonat också. Ja, ja, men ja. Om man vill få lite vitare tänder så kan man göra det liksom. Var lavendelsalva på något? Lavendelsalva, ja, det här jag vet inte, jag läste om det att det ska vara bra liksom för... Ja, men om man typ är orolig, lite så här svårt att sova. Ja, då kan man liksom lägga det lite på tidningarna. Eller så här, jag vet inte om den är bra liksom. Men det ska man också kunna ha haft en eterisk olja för. Ja, precis. Om man vill ha Ja, men... Spännande, får säga. Ja, eller om man vill ner på sår eller sånt där så kan det hjälpa. Jag är inte helt undrad, jag har inte använt den innan. Men jag får testa. Håll dem uppdaterad. Ja. Och sen så... Här är bara nagelsax och noppare. Noppare? Ja. Det är pinsett. Ja. Det är så kul, Sigan kallar allt för noppare. Ja, men det är noppare. Ja, man noppar ögonbrynen. Pinsett, jag noppar ögonbrynen med den. Och det här är en liten sten som jag ska lägga mina bar soaps på sen. Jag tänker att det är bättre att ha bar soapsen på en sten än att bara lägga den liksom på trä. Alltså på träbordet eller liksom, så är det lättare att ha den här. Ja, så då har jag lite olika liksom. Vad är det som ligger under stenen? Under stenen? Ja, det här det är till man kan skrubba kroppen med den här. Liksom så här. Ja, eller man kan lägga tvål där i också. Eller lägga tvål också. Om man har lite tvålrester kan man lägga dem här i och så kan man använda, stänga igen och använda liksom så. Ja, men som så liksom, exfoliera kroppen. Ja. Jag har också fått en sån. Jag har också en sån. Jag fick den av dig, va? Mm. Ja. Köpt i England. De har ju sådana bra bulkbutiker där, vilket vi inte har här tyvärr. Så den är väldigt bra att ha. Och sen har jag bara liksom olika slags tvålar av olika slag. Jag är lite lat om mig så jag brukar liksom ha alla de här tvålarna, eller i alla fall den och den är till hela kroppen. Så att jag har bara en bara så upp när jag är i duschen så slipper jag ha massa olika grejer. Det är bara jobbigt att ta liksom onödig tid. Sen är det som shampoo-bars. Ja, det här är en ren shampoo-bar. Den på hörnet, den lilla Astrid testade en sån. Ja, som har fått av dig. Hon tyckte de här är jättebra. Ja, jag och mamma köpte de här när vi var på hälsokost när vi ville testa. Hon, ja, som hon sa, alltså hon tyckte de var jättebra. Jag har inte testat den ännu. Mm. Jag tänker, ibland kan håret bli lite strävt av bar soap. Så då kan det vara bra. Sen. Ja, och då kan det vara bra att ha den här kanske. Och få lite struktur, mjukare hår kanske. För att, ja. Man kan rensa med äppelcidervinäger också, vet jag. Astrid nämnde någonting om det, att man kan göra någon liten inpackning så det blir lite bättre, lite lenare. Kokosolja,
använda till allt. Använda smörja in hela kroppen. Alltså det går att ha till allt. Och så får man använda eterisk olja, ska man ha någon sån här carrier oil. Alltså ja. Det är ju som kokosolja till exempel. Men precis, och då tar jag... Annars får man kan få sådana brännskador, det har jag fått när man använder eterisk olja. Och, alltså eterisk olja luktar ganska mycket, så man får vara väldigt försiktig att bara ta en droppe liksom och spä ut den. Blanda med det. Ja, liksom. Precis. Då har, eller bara lägga lite kokosolja så här på armen. Mm. Och så lägger jag eterisk oljan på så man inte får det direkt på huden. Ja, men använder kokosolja till allt liksom. Det, ja. Istället för hudlotion så har man det här. Mm. Ja, ett läppsyl. Och så har jag bara så här liten munskölj här. Vademecum eller vad är det? Ja, vademecum precis. Mm. Så det funkar som en munskölj. Mm. Lite plåster. Snackar man såhär. Långt bort. Nej, men tar jag lite plåster där på det hörnet. Och sen så ja, har vi ju lite olika mat, alltså matlådor och lite olika storlekar. Den här brukar jag ha när jag liksom lunch i. Den här lite mindre elefantbox kan man ha så här snacks i. Och så har jag också en glasburk där borta som jag brukar ha min overnight oats i. Så jag brukar göra ordning den på kvällarna och så lägger jag den i varva med lite frukt och lite gröt och ta fram på morgonen. Och det är mycket lättare liksom än att behöva stå på morgonen ibland och göra frukosten så har man den klar. Eller man har bråttom, bara ta den och gå. Precis. Det brukar jag alltid ha till jobbet, för jag brukar alltid vara så tidigt när jag ska till jobbet. Så att då brukar jag bara ta den och gå liksom väldigt smidigt. Mm. Ja, och sen så har vi andra, lite andra små bestick. Jag har min... en servett liksom i tyg som jag brukar med väskan. Alltid bra, man kan torka händerna på den. Alltid bra att ha istället för en massa pappservetter. Schweizisk armékniv. Ja, en schweizisk armékniv, precis. Den, ja, den har ju allt där i. Så har jag lite olika sporks. Jag har en i liksom metall. Och så har jag två träsporks. Och så den där package free. Det är... Precis. Ja, den här fick jag ju i julklapp av dig. Det är ju perfekt. Alltså det är ju, ja, det är lite, det är en kniv och gaffel och sked och så är det ett par där chopsticks. Eller såna man ätpinnar. Ja. Ja, det heter chopsticks. Ja, det är så. Ja. På engelska i alla fall. Ja, okej. Okay. Men ätpinnar är såna här som man äter typ oftast sushi. Ja, sushi med. Så det här är veckan, ja. Tack för den här, den är det bästa. Ja, det är så jäkla bra att ha med sig. Alltså det är, ja, perfekt. Så har man ett litet kit så här och bara stänger igen. Redo att gå. Ja. Men det var väl... Har du fått med allting nu, va? Ja, jag tror det. Och så lite annan kniv där borta, så här smörkniv som jag tänker att, ja. Snygg. Kan ha allting med sig. Vi älskar ju... Allt är bra. Ja, vi älskar ju picknick. Så, picknick! Det är liksom det man utgår från, att det ska vara lätt att bära och ta med sig. Ja, men liksom, ja, allt är redo för picknick. Alltså. Allt är redo för picknick. Ja. Det är vårt måte. Allt är redo för picknick. Ja, men kan vi trycka det på en tröja? Ja, allt är redo för picknick. Ja, jag kom på en sak. Jag har ju en liten, där nere har jag en liten tyg så här, grej för att ha mackor i. Sån här, man har med sig viken liksom runt mackorna som är i tyg. Och sen är det sådana såhär plast, alltså... Som man inte ska använda, alltså, massa bakplåtspapper eller... Ja, precis. Vad heter de? Plastfolie eller aluminiumfolie. Ja, eller den har jag där nere, så den får jag inte glömma. Den måste jag ta med mig. Mm. Ja, men det var väl det mesta som... ja, men nästan allt. Det här är allt jag kommer ha med mig liksom. Det är täck och kudde, den där mackgrejen och... Ja. Var det någon mer grej som du sa också? Ja, och sen är det inte lite mer böcker. För att jag älskar ju böcker och även dekorerar mitt rum med böcker där, så att... Du ser inte alla böcker hon har, men hon har en sån bok i det här. Ja. Och liksom, bakom kameran så är det liksom uppraddat hela fönster. Ja, det är böcker överallt. Alltså, det på fönsterbrädan. Här är böcker. Ja. Under kameran är det böcker. Ja. Överallt. Ja. Men så det är ju, vi tar ju bilen dit, så jag tänker man kan ju ta med sig lite grejer och... Ta lite extra böcker. Ja, precis. Så då kan jag ha med mig lite mer böcker som jag kan läsa där. Så jag har någonting att göra på kvällarna. Försöka att liksom lägga undan. Alltså jag brukar alltid ha mobilen och sånt där, men jag vill verkligen försöka att antingen umgås med kompisarna eller läsa mer. Försöka att läsa mer, det ska jag verkligen ta vara på nu, för att jag har varit så trött. Och orkar inte alltid läsa, men nu måste jag ta tag i det. Så, ja. Det blir skillnad, du har gått upp tidigt på morgonen till jobbet. Ja. Så det är skillnad, nu börjar du ha en normal tid när man börjar skolan liksom. Så att då, då sticker inte du vid 5 på morgonen liksom. Och så kan man alltid läsa en halvtimme innan man går lägga sig. Istället för att ligga på mobilen så kan man ligga och läsa. Precis. Och just det, jag har ju en veckaklocka också på mig på. Ja. En veckaklocka som jag köpt
en kompa att ta med till skolan för att det är bra, för då kan jag lägga undan mobilen. Och så jag har min veckaklocka liksom. Ja. Så då. Perfekt. Ja. Ja. Ja, men det var väl allting. Ja. Hoppas att ni tyckte att det här var intressant och att du fick nya idéer om du själv ska packa. Och så inte glömmer någonting. Jag vet inte, jag kanske ska göra en sån här lista. Om jag ser någon annan packa, aha, vad bra, kan jag skriva ner. Jag har lite tips och sånt där, ja. Eller också typ bara alltså, en zero waste grej liksom. Ja, precis. Vad som finns på marknaden, för det finns mer grejer än man tror. Som är zero waste. Så det är jättebra. Men ja, tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Och jag kommer i alla fall se dig i nästa video. Inte Sigrid, på stycken nu, men. Ja. Ha det så bra. Ta hand om dig. Hej då!